Många namn har fått en dålig klang genom historien, som Stalin eller Hitler. Men tänk om han hade blivit artist istället, eller startat ett band. Alltså vilket artistnamn han skulle ha haft. Det skulle ju vara det bästa artistnamnet som man kan tänka sig. Vilken hit! Hitlers har de senaste hitsen på hitlistan.